folk som är ofta i och så, så att de kan ju så mycket så det är ingen idé att gå på en sån kurs. För att alla kan ju så mycket. Vad kommer sen då? Jenny verkar som är också maskulint. Ma se, majse. Jaha, nu måste du ha ordning på dina vokaler. Du kan inte hålla på så där. Du måste veta vad som är A och E. Ma, ma, a, se. Ma, a, se. E, se. Nej, ma, a, se. Ma, a, behöver du glasögon? När jag började med bibelhebreiska så jag förstod inte någonting. Då upptäckte jag att jag såg så dåligt av alla de där punkterna och prickarna. Såg jag ju inte. Så jag behövde glasögon. Det har jag behövt länge, men det fattar inte jag för jag läste bibelhebreiska. Ma-a-se. Ma-a-se. Ma-a-e-se. Nej. Ma-a-se. Ma-a. Ma-a-se. Skriv det. Skriv det som du säger. Ma. Ma. Är det inte en? Nej, inte en. Sen kommer ett a igen. Och sen kommer ett sånt. Där vi konsonanterna. Och så slutar det på e. Då får du e. Då får du tänka på att innan vi hade vokalerna så satte man dit ett hål där. Som ändelse för att veta att du skulle säga. Ja. Som en ändelse där. Ma-a-se. Okej. Okej, det är ma, är det lång, eller ja, det är slut, du ma. Kan inte räkna ut vilket det är här. Det är en sån. Det är en sån. Ma. Och så ska du sätta bara ett schwa under ein. Och så se, ska du ha en e-vokal. Nej, det beror inte om ein, det tar vi sen. Sin ska ha en e-vokal. Sin ska ha en e-vokal. Och det råkar vara en sån här, ja det är ju i. E-vokal. Det är 3.c. Ma-a-se. Nu ser du något konstigt där vid ein. Kan den ha ett schwa? Om den kan ha ma. Nej. Okay, du måste ge den ett stöd att stå på. Så blir det sånt. Så det har ingenting med grammatiken att göra. Det är bara för uttalets skull. Ma-a-se. Känner du igen roten? Har det någonting med Moses att göra? Men Moshe stavas jag inget ma. Ein. Ma. Så det här betyder det. Gärning, verk. Verk. Sen är det här. Roten, du, vad kan du ta bort? Okej. Vad roten, hör till roten och vad är bara ordbildningselement? Det här är roten om de tre konsonanterna. Nej. Inte. Ja, det här är roten. Ja, de tre sista är roten. Ajen. Assa blir det ju som verb då. Det kommer så småningom. Assa. Alltså ein, skin. Och det är om att göra och göra. Samma betyder som pall. Och det hade vi, det borde vi. Så vi som Kosa. Ja, ni ska inte kunna det nu, men det är väldigt vanligt. Jo, så sen nu här. Göra. Ja, det är pa'al. Pa'al. Det är samma, det betyder också göra. Men det här är ett annat ord för att göra. Gud han skapar. Och han formar och som människan gör. Det finns många ord för att göra saker och ting. Det är väldigt vanligt, det kommer. Det beter sig, du ser, det är alltså svagt både första rotkonsonanten och sista. Det är dubbelt svagt. Men det, och då försvinner det där H-et ibland som man riktigt dyker upp som ett I ibland. Det kommer, det kommer, det kommer. Men ser du, vi har lagt på ett M där. Har du hört talas om manomen? Nej, det är inte på så. Man lägger en förstavelse, ma. Då blir det platsen eller verktyget eller någonting för det där verbet. Och då är det ju det man gör. Gärningen, verket. Okej. Så det är substantiv marker så att säga. Ja. Ordbildning, ja. Du har också haft det i några kapitel som
har hoppat över. Mm. Bara för att se att, så du ser hur det hänger ihop. Mm. För har du aldrig sett det ordet förut, mm, så kan du kanske räkna ut att det måste vara roten för göra. Mm. Och sett platsen eller redskapet, gärning, verk. Då är det lättare att komma och losna. Men då, vad var det nu då? Det var ju maskulin, ja. Okej, nu är jag färdig med den.